idag vikarierar Johannes Johansson. Och till er som brukar lyssna på oss ofta så berättar jag historier kring Johannes. Det är en historia som jag inte har berättat, som jag tänker, om vi sänder ihop någon gång så ska du få berätta den här själv. Och det handlar då om din fru, fantastiska fru Alina. Hon kommer från Ukraina. Och när hon flyttade hit så skulle hon, alltså hon var ju taggad. Ja, väldigt alltså, taggad på att söka jobb. Det finns ju sidor på Facebook som, ja, när någon kommer från Ukraina till exempel, så är det andra ukrainare som bor i Stockholm som hjälper andra ukrainare, jättefint. Typ som om du och jag skulle flytta till Spanien. Så finns det ju andra svenskar där. Vi som bor i Spanien. Ja, vi som bor i Spanien, och så kanske man hjälps åt och så här, ja men du kliar min rygg och jag kliar, när jag kom hit så, ja man hjälper varandra helt enkelt. Och då sitter Alina på den här Facebook-sidan, och då dyker upp lite jobbförfrågningar. Där. Någon som ska kakla ett badrum, någon som ska göra. Och sen så sitter vi i soffan och tittar på TV, och så tittar Alina på mig och så säger hon så här: Johan. Det betyder alltså Johannes. Det är Johannes, det är hon kallar mig för Johan. För att det är Johannes tydligen för långt för att säga. Och det är ju den rösten du imiterar henne. Hon har ju väldigt, bra. Hon har ju väldigt basig röst för att vara tjej. Och Adams äpple, sådär. Men jätteverkligt. Nej. Men det, då tittar hon på mig och så bara, Johan, what does gangbang party mean? Och jag bara, va? Gang, they have gangbang party in Bandhagen. jag tittar på det. Jag vet inte riktigt hur jag ska sortera den här informationen som träffar mig. Ett, hon vet inte vad gangbang är. Två, och det är väl gulligt i och för sig. Alltså, hon är inte porrskadad. Det är väl, ja, det är jättebra. Kanske härligt. Hon vet inte vad Bandhagen är. Garanterat inte vad Bandhagen är. Och du vet inte varför frågan kommer, antar jag. Ingen aning. Nej. Så jag sitter där och bara, what? Ja, nej, men då visar det sig att they have gangbang party, they look for girls. Jag bara, åh fan. Jag bara, is it good money? Det sa du inte. Jo, det sa jag. Och då sa hon så här, hon bara, man skulle få 3000 spänn. Jag bara, kör älskling, så här. Nej, det sa jag inte, det sa jag inte. Men jag vet inte, det var bara roligt. Men jag tror, det där är ju för fan olagligt. Så Stockholmspolisen, lyssnar ni nu? Gå in på ukrainska Facebook-sidor. Det är mycket fishy going on där. Så folk som säljer både saker och sig själva. Fy fan, alltså det är helt sjukt alltså. Det var helt sjukt. Men jag förklarade för Alina att att du kommer sitta konstigt på tunnelbanan på vägen. Music Station 107.